Låt oss gå på en dejt! I Dating Simulator, spelet som går ut på att simulera att man ska gå på dejter. Här har vi då personen vi spelar. Hans namn är Gulken. Han har ett så kallat, som hans mamma skulle säga, ett intressant utseende. Och vi ska göra allt för att Gulken ska finna the love of his life. Jag har inte kört det spel förut, men det går ut på att man ska simulera att man går på dejter. Och det är samma personer som har gjort det här spelet och det här spelet. Så det kommer ju garanterat att vara triple A game. Let's go! Oh shit, here we go again. From today I'm going to make changes in my life. I'm gonna find a girlfriend. Let me use the app I installed yesterday. Okej, okay, nu registrerar vi oss på Finder, som är då det här spelets motsvarighet till Tinder. $25 för att registrera sig. Vad fan bor jag? Jag är någon sorts lumberjack eller? Vad är det här för någonting? Jag bor fan i Shrek eller? Herregud. Get to the car and go to the work area. Okej, där ser det ut som. Du ser det finns en byggkran borta. Det känns spontant som att det är work area. Okej. Och jag knuffar bilen. Titta där. Åh! Jag mår lite, men jag är fan stark som fan. Okej, nu är jag i bilen. Nu kör vi mot work area. Okej, jag ser det där borta. Titta vilken utsikt. Alltså herregud, jag bor verkligen drömskt. Förutom det faktum att jag bor i ett skjul. Men utöver det så är det verkligen fint här. Här är work area. Stopp. Kör inte på chefen. Jag körde på chefen. Jävlar! Chefen är odödlig. Vilken core. Så där. Jävlar, jag är jätteliten. Hej chefen! Hallå! Jobb är simpel. Complete the construction task and get $10 per task. Absolut. Vad ska jag göra nu då? Du måste säga åt mig vad jag ska göra för någonting. Du kan inte bara säga complete the task utan att berätta för mig. Jag behöver guidning ju. Du kan inte anta att jag ska ta egna initiativ på mitt jobb. Okej, låt mig ta lite egna initiativ. Vad är det här för något? Det är en hög. Progress. Jag ska göra någonting med den här högen. E. Jag håller E. Den var gul. Nu har den inte gul. Nej, det är bra, Billy. Det är bra! Jobba på! Ja, bra snack alltså! Shit alltså! Vilket... Wow! Progress här också! Oj! Vad är det här? Det är ett barnängel här också som jobbar. Det är barn som jobbar här också! Barn kan inte vara här! Jag har ett barn. Nej, det tycker jag inte. I håll. Så, jävla lätt alltså, jag är fan världens bästa arbetare. Det är bra, Billy 2! Hamnar vi där! Hur var helgen egentligen? Det är bra att snacka, alltså, jag har inte tid att snacka nu, jag fattar liksom. Ses sen då! Jag fattar inte, vi har för mycket att göra. Okej, håll så. På 3 sekunder tjänar jag $100. $10 med det, det är 100 spänn. Vilket betyder på en minut så tjänar jag 1200 kronor. Ja, men det är typ 70 000 i timmen ju. Jag kan tjäna hur mycket pengar som helst ju. Okej, nu, jag har jobbat nog. Nu räcker det. Nu borde jag ha råd att registrera mig på datingappen. Öppna upp telefonen. Sign up. Du ser pengar. Ja, kanske gör det. Låt oss se ifall vi kan hitta match. Ja! Jag matchade på en gång! Jag vet inte vem eller hur eller vad vi matchar med. Men toppen. Yes! 31. Hi, skriver yes. Okej, vad ska vi säga? Jag vill inte spela spel. Jag vill inte spela svårfångad eller sånt där. Så jag kör pang på pucken bara. Let's meet today. Inte hej tillbaka, ingenting sånt där. No, if only we got to know each other a little bit. It's better if you talk to face to face. Exakt. Jag vill bara strunta i allt det här. Det funkar! You got a match. Go to the person you match with. Okej, vart är det då? Där borta. Let's go. Bra jobbat, Bobby 3! Bra jobbat! Vi ses nästa vecka! Ska du göra någonting kul ikväll eller? Jag fattar. Du hör säkert inte, men inte från bilen. Vi ses sen då. Riktigt trevlig snubbe. En dag ska jag få någon av dem att prata med mig. Mot vår första dejt. Jävlar, jag känner att den här dagen har börjat perfekt. Jag vaknar upp. Jag känner att 900 kronor. På typ såhär, vad är det? 5 minuters arbete. Ta upp! Jävlar, här kommer jag. Jag har bil. Du är inte någon loser som du. Fuck. Ingen loser. Stopp. Tjenare, yes! Okej, nu kör vi. Jag är en short king, jag är kort. Men det gör inte så att jag är mindre värd, okej? Power of the short king, let's go!
You finally came! Så. Did I make you wait a bit? Vi här typ seriöst mindre än en minut. You came too slow, your car is bad. You doesn't look very good in your clothes. Are this a real problem? Everyone's expectations are different. The person I meet needs to have some money. As far as I can see, you don't have any. Strunt i det, låt oss gå på en promenad. Fuck off! Hur kan han inte tycka att det här är snyggt? Tänk dig att vara så ful att du får 2000 kronor för att bara här. Du ser för ful ut. Här, ta 2000 kronor och förbättra ditt liv. Vi kommer aldrig ses igen. Men här, du får 2000 kronor. Då är man ful. Yes, jag har förstört mitt självförtroende. Är det för att jag är kort eller? Är det därför? I'm a short king! Oh, ack, om jag bara borde ligga stor som du. Om jag bara borde ligga stor som du. Jag måste gamla lite grann. Jag är för ledsen. Jag måste gamla. You can't play it. Oh, jag kan inte spela! Jag svär, jag är inget barn! Jag är en short king! Ifall det så ska vara, då drar jag. Det är dags för mig att köpa som big boy clothes. Jag måste väga upp för min korta längd. Med pengar. Oh, this city is full of life. Titta vad full av liv sådana. Sorry. Fan är folk gjorda av? I streamer simulator kunde man köra över folk. Det kan man inte göra här. Let's pretty woman this shit. Alltså, hon just kommer ångra att hon sa så det till mig. Okej? Okay? När jag kommer med mina Gucci-skor, min Gucci-ring, min Gucci. Och då kommer jag säga, shit alltså, va? Är det samma person? Jag bara, you can't have this. Okej, buy new clothes. Hur kan hon inte älska det här? Titta på mig! Jag har ett intressant utseende! Okej, låt oss se här. Vilken dyraste då? Åh! Jävlar, titta på den här! Jävlar, åh, jag får bara haft den här. Åh, det är coola Matrix coats! Fan också, den där måste jag ju. Okej, men en cool väst då. Det kostar 100, så det köper jag. Bye! Åh, look at that bad boy! Så nu är en ny väst, men jag är inte klar. Ska jag köpa en ny byxor då? Vilka är den dyraste byxorna? Men jag köpte ett par billiga byxor. Ja, oh, jävlar, alltså militärgröna. Coolt, bye. Nu har jag 2 stjärnor. Vad betyder det, stjärnor? Ni ser stjärnorna i det hörnet. Jag tror det är hur mycket karisma jag har. Och ni väntar då, bye. 3 karisma! Jävlar, min karisma höjs! Shit, alltså nu kommer Jess ångra sig att hon så nöjt den här rackaren. Okej, nu ska vi testa ifall vi kan hitta en ny match. Match. You match! Oj, I'm going straight to the point. Come to the address I gave you urgently. I'm waiting for you. It's our destiny. Shit. Mary, hon är på. Vet du vad? Förra gången så spelade jag inte hard to get. Och vi såg att det slutade med ett fuck off. Så nu måste jag anpassa mig lite grann i det här spelet. Så nu ska jag ska verka lite hard to get. What speed is this? Let's talk a little bit. Jag måste visa att jag är intresserad. Jag vill prata. Shut up and come now! Absolut. Jag försökte. Men jojo. I'm coming then. Ändå imponerande. På under en dag har jag haft 2 dejter. En dejt slutade kanske inte jättebra. Men ja. Till nästa dejt! I värsta fall så tycker den här dejten också att jag är så ful att jag får pengar kanske. Så det är väl det vi får hoppas på. Okej, fokus nu. Tjenare! Tjenare! Där är jag. Oh, jävlar, okej. Nu kör vi. Fokus. Nej men, hallå! Oj. Okej, någonting säger mig att det här är en zombie, en död person som har vaknat till liv igen och nu återigen vandrar jorden. Men man ska inte döma. Jag bryr mig bara om vad som finns på insidan. Precis som jag vill att folk ska döma mig efter min insida och framförallt inte efter min längd. I didn't expect you to come. I said I was coming. Jag sa att du skulle komma. You don't have any other chance. There's nothing can be done. I came that far. Let's go eat something. There are things I need to talk about. Vi gör det. Hon ska berätta någonting för mig. Och vi ska gå på restaurang. Det är nice. Åh! Oh, det går bra nu. Låt oss gå till restaurangen. Oh, har du några hobbies eller så? Madame? Nej. Jag sover. Vad jobbar du med? Nej, okej. Så du är en sån här person som gillar att vara tyst liksom. Det är viktigt i ett förhållande att man kan vara tyst med varandra. Att man känner att man behöver prata hela tiden. Så brukar det vara på första dejten. Men vi kanske kommit så pass långt. Vi har kommit så långt på en gång att vi kände att vi aldrig behövde prata med varandra. Så snabbt kom vi så långt. Vi har till och med kommit så långt att jag till och med börjar känna att kemin har svalnat. Så snabbt går vi framåt i vårt förhållande.
Var tog hon vägen? Ja, där går hon. Låt oss gå här. Här är restaurangen. Nej, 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 nej. Vänta ett tag. Vad är det här för någonting? Är det Snoop Dogg? Är det multimiljonären, rapparen Snoop Dogg som är våran servitör? Eller kanske han kanske bara är här och ska äta också. Titta inte på honom! Titta på mig! Strunt i honom! Okej, okay, shit, shit alltså. Fuck. Ifall hon ser att Snoop Dogg är här så kommer hon ta honom istället för mig! För han är så lång! Okej, okay, nu är vi på restaurangen. Ska vi se ifall vi kan prata nu. Call the waiter. Nej, det är Snoop Dogg som är vår waiter! Vad fan! Snoop Dogg, du behöver göra det här! Det går jättebra för dig! Eller, det kanske är så att han verkligen älskar att vara waiter. Men vet, man ska göra det man älskar ifall han känner att hans liv får mening och blir bättre. Ja, då vet du. Vem är jag att döma? Okej, ska jag beställa själv? Eller ska jag låta min dejt beställa först? Vad är det mest artiga? Jag vet faktiskt inte. Okej, jag låter vet du, min dejt beställa först. Okej, nu kanske vi äntligen kan prata. Exactly as I want. I ordered carefully because I'm a vegetarian. Okej, okay. Yes. Jag lät henne beställa och hon var en vegetarian, vilket var bra. För annars hade jag kanske råkat beställa kött och det hade inte blivit bra. Anyway, what hobbies are you interested in? Shit, hon undrar vad jag är intresserad av. Det här är asbra ju. Gulken, han är intresserad av sport. Han är en riktig sportare. Han gillar basket. Det var hans favoritsport. Tyvärr så vart han diskriminerad emot, för de sa: ursäkta, du kan inte vara med. Du är för kort för att köra basket. Du kan inte dunka. I don't like things. I would like to talk to you about the hobbies I am interested in. But my enthusiasm. Hon tyckte inte om att jag körde sport. Det var hon inte intresserad av. Redan nu börjar lite så här härskartekniker här, känner jag. Hon trycker ner mig, men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Tell me a little about yourself. Det är bra. I am a clean person. I want the other person to pay attention to the... I'm also a potential person. I'm looking for... Fuck. Okej, hon sa precis att hon är väl intresserad av hur en person lever. Hur han klär sig och sådana saker. Ska jag säga sanningen? Jag bor just nu i ett skjul och jag sover på marken. Det kommer hon inte vara intresserad av. Eller ska ljuga och säga att mitt hus is like an art museum. Vad ska jag välja? Man ska inte ljuga. Jag berättar sanningen. I'm lying on the ground. Jag är en ärlig person. Nej! Nej! Jag var för fattig. Jag var för fattig. Snoop! Jag var för fattig. Jag önskar jag kunde vara lika cool som du. Men bling bling. Varför? Vad är det för mäte? Jag börjar få väldigt lågt på mätare där till vänster. Det känns som att jag börjar lukta äckligt. Men det spelar ingen roll. Jag behöver inte lukta gott för att handla möbler. Det behöver man. Man behöver faktiskt inte lukta gott för att handla möbler. Jag har aldrig någonsin gått in i en möbelaffär och så har de sagt till mig: du kan inte vara här. Du luktar för äckligt. Det har aldrig hänt. Och då vill jag att ni ska veta: jag duschar aldrig. Jag duschar aldrig. Jävlar. Okej. Vad ska jag köpa för någonting? Fan är det här från? En orb. Ska jag köpa en orb? Fan också, jag har exakt ett råd. Nej. Fan också, jag vill verkligen ha den här orben ju. Det hade höjt min karisma med 3. Okej, finns det något annat jag kan köpa då? Jag har 140 kronor. Sorry, $140. Finns det någonting jag kan köpa här? Ja, men vänta ett tag här. Jag skulle kunna köpa den här fåtöljen. Thank you very much. Och den här soffan. 5 karisma för samma poäng som jag skulle få 4 karisma för. Det är mer karisma per peng. CPP. Karisma per peng. CPP. Det är så man måste tänka i det här spelet. Jag måste tänka sig: vad är det som höjer min karisma mest? Okej. Nu har jag inga pengar kvar. Men det är dags att åka hem och titta på mina nya möbler. Borta bra, men hemma är skjul. Okej, stopp. Okej, nu är jag hemma igen. Vad fan? För det första. Vart är mina saker? Har de fuckat mig? De har ju fuckat mig! Vart är mina saker? Jävlar, så det är bara för att jag är kort. Ifall jag hade varit en lång person som hade köpt dem, så hade de aldrig vågat fucka med mig. Jag ska åka tillbaka och så ska jag döda dem. Jag ska fucking döda dem. Så jag åker dit och ska... Där är de. Jävlar. Jag må vara kort, men jag kan ta en fucking fåtölj under armen utan problem. Vart ska jag förtölja så? Kanske här. Rotate, där ja. Nice, man kommer in hit så här, möter man. Här kan man sitta och chilla. Här kan jag sitta och chilla och läsa på kvällen. Som ni ser så har jag ljusinsläpp hela dagen lång. Det är perfekt. Även regninsläpp, vilket jag tycker är nice. Soffa, thank you. Jävlar, ni kanske är längre än jag är. Men kan ni ta en soffa under armen eller? Nej, ska du inte tro det. Det är därför man aldrig ska döma en short king efter dess short kingens längd. Här kan jag ha soffan. Det är bra.
gör så att rummet känns bredare tycker jag. Jag kan sitta på min soffa och kolla på min motivational poster. Perfekt. Nu har jag 80 karisma. Alltså så här, jag har varit på 2 misslyckade dates idag. En så åt mig bokstavligen att dra åt helvete och en tror jag var en zombie. Första dagen i mitt nya liv. Nu, dags att sova. Okej. Jag är smutsig. Kan jag ta en take shower? Ja, det är smutsigt badkaret, men it does the job. Tillbaka till byggnaden. Let's make some motherfucking money. Jag är tillbaka på jobbet. Woohoo! Tjena, det är Billy Bob 3. Hur läget? Hur har din dag varit? Jag har varit på 2 dejter. Det gick... Hur har din dag varit? Han tittar inte ens på mig. Han möter inte ens min blick. En dag ska du få respekt för mig. Arbetsspeedlaps. Jag behöver $100. Okej. Nu har jag $170. Det är mer än vad jag behövde. Men det, man ska alltid överleverera. Det är bra på jobbet. Såhär. Now I leave. Vad ska jag göra nu? Vad ska jag göra nu för någonting? Okej, jag antar att nu har jag pengar. Så jag antar att jag ska försöka dejta igen. Jag ska se om det finns någon inställning här. Här är min profil ju. Gulken. Jag har insett vad jag gjort för fel. Jag har ju inga foton. Jag har ju varit en sån anonym. Såklart folk blir upprörda när de ser mig. För de har ingen aning hur jag ska se ut. Jag måste ju visa upp hur jag ser ut. Det är dags för mig att ta en bild. Okej, jag har några val här. Hur jag ska ta kortet. Jag tycker att det är bra att börja med framifrån. Very nice. Till foto, kanske från sidan. Och sen kanske härifrån. Oh, very nice. Kan jag ta någon så här? Okej, jag tar det. Där är bra. Där har vi det. Nu har jag en profilbild. Nu är jag redo att gå ut i dejtingvärlden igen. Match. Och Gina, University of Crete. Jag har varit på Kreta förut. Det går bra. That's it for today. You will get notification when matched. Vadå för... Vad ska jag nu då? Okej, jag får vänta tills det registreras då. Vad kan jag menas jag gör det då? Vet du vad? Jag har ju lite pengar över. Let's do some gambling. Många har kritiserat mig för att jag är författning. Så nu är det dags att skaffa lite mer pengar. Jag är ganska duktig på gambling. Jag är, skulle säga, en expert. Så jag ser inte riktigt vad det här är. Okej. Predict whether the card in your hand is greater, less or equal to the other card. Jag bettar hälften av mina pengar. Play. Tror jag att mitt kort är större än hans kort? Många här tror att det här är bara random. Att det är bara tur. Men det är det inte. Det här, nu måste jag använda min gamblingkunskap. Jag kan känna sånt här. Jag vet att mitt kort är högre. Jag är 100% säker. Ska vi se. Alltså här, S är ju ett. S är ju ett. Jag hade fucking dam. Fan också. Okej, vi kör igen. Hälften av pengarna igen. Jag vet att mitt är högre. Hälften igen. Let's go. Högre. Jaja, men jag sa ju det. Jag sa ju det. Barabim, barabum. Jag är duktig på gambling. Det var kul. Shit alltså. Jag tror jag aldrig att gå från kasinot bredvid styr fickad liksom. Viktigt är att du vinner sista handen. Då spelar det ingen roll hur mycket du har förlorat innan. Så länge du vunnit en gång så är det fine. Oh my god. Jag har fått en match. Oh my god. Hej. I have a question for you. Det är ganska bra. Jag är intresserad. Okej, ifall du inte klarar det här så kan vi inte dejta. För det måste vi klara. Yes. Congratulations. I would like to meet you because you are very smart. Det här är nice. Ett, det öppnar upp för att vi ska träffas. Och 2, det är en komplimang. Jag vill fråga dig en fråga också. Det är hon skrev. Och nu har jag 2 val. Antingen jag väntar på din fråga. Det är första alternativet. Eller fuck off! I'm here to ask the questions! Jag tar det istället alternativet. Okej, integralen av 1 genom x. Jag har ju gått åt våra sekunder här. Det borde vara ln x plus c. Vi hjälper av utslutningsmetoden. Yes! KTH! Jävla universitetet, det finns kvar! Det finns kvar, correct answers, let's meet them. Okej, nu kör vi. 600 meter telefon. Okej, jag måste skynda mig. Man ska inte låta vänta. Vart finns hon? Hon finns i... stora staden. Åh jävlar, jag har inte varit där förut. Okej, här är hon. Okej, kom igen. Du klarar det, du har det. Hon ser det inte. Hon ser det inte. Kom igen nu. Fucking kör vi. Fucking kör vi. Fuck
fucking chef, fucking skärp dig nu! Okej? Nej men hallå! Jag hade inte expect you to come. Ifall jag säger att du skulle komma, så kommer jag. Jag är en gentleman. Jag är inte här för att dejta runt. Jag är här för att hitta min livskärlek. Yeah, I like people who keep the word. Yes, hon gillar mig. Så jag frågar henne, vart vill du åka? How about going to the bar and having a drink? I was thinking the same thing. Det är bra. Låt oss gå och åka till en bar. Okej, okay, yeah, det här är bra. Det här går bra. Så, vad gör du på fritiden? Låt oss vara tysta tillsammans. Jag tycker också om att vara tyst, bara sitta tyst. Nu börjar jag bli orolig att mina pengar kanske inte räcker. Oh! Yes! Oh, okej, okay, bra, hon såg det inte. Hon såg inte att jag höll på frontalkorka, men det gör ingenting. Där är den, där är bara den. Yes, det har gått bra. Vi har inte sagt ett ord till varandra, men det är tydligen inte dåligt i det här spelet. Hallå! Jag är här med en dejt! Okej, här ska vi sitta. Okej. Okay. Okej, okay, what do you drink? Hoppas jag råd! Doesn't matter. See menu. Oh my god. Kanske öl? Hoppas jag. Det är en euro med. Det är du köper två öl. Okej. What's your favorite film? Det här är bra samtalsämne väl? You tell me first. Okej, okay, Hateful Eight, Inception, Fight Club. Hateful Eight. Det känns som rätt svar. Det känns som mest intelligenta filmen. Jag vill verka smart. Why do you love it so much? Dialogs... Tarantino skriver bra manus. Nej, hon gillar sån film också. Det är bra. What would you like to... Okej, hon vill handla lite grann. Okej, vi ska gå och handla. Oh my god, jag har inga pengar kvar. Fuck! Varför gamla är det för? Jag kommer ta råd. Kom. Jag springer förväg. Jag visar att jag är en ledande man. Jag kan ta initiativ. Jag vill så gärna shoppa. Det är därför jag springer till affären. För så gärna vill jag shoppa. Jag har inte råd med någonting. Fuck. Yes! Hon bryr sig inte om att jag inte kunde köpa någonting. Det är bra. What would you like to do? Vad vill hon göra? Shall we go home now, kanske? Vi ska åka till en theme park. Visste inte att det fanns en nöjespark. Men jag är så taggad. Så här taggad är jag på nöjesparken. Jag är så taggad att jag springer dit. Jag springer till bilen för jag kan inte vänta på att åka berg- och dalbanor. Så länge de inte kostar mer än $14. Och hon springer också. Martin Nöjesfält då? Det där. Jag ser det. Så, vilken ekvation är din favoritekvation? Okej, nej, det var ingenting. Okej, vi är vid nöjesfältet. Nej! Fuck, jag har en tråd. Okej, vad ska jag nu? Vi måste göra så här. Vi har inget annat val. Jag måste åka och jobba. Jag hoppas inte... Fuck! Varför gamblar jag för? Fan också, det här är varför man inte ska gambla ju! Men hon kommer säkert inte ha någonting emot att jag går och jobbar lite grann på dejten. Det är säkert fint för henne. Fuck. Vad fan? Nu berättar hon för mig att hon kan köpa biljetterna. Ja, men det är perfekt ju. I så fall. Let's go! Det är min drömmänniska. Hon bryr sig inte om att jag är fattig. Hon bryr sig inte om att jag inte kan betala. Hon bryr sig inte om att jag nästan har frontalkrockat. Alltså, jag vet inte om er. But I'm starting to fall in love. Love is in here! Okej, okay. Oj. Hallå? Vad är mest romantiskt? Parishjulet? Eller den här slängsaken? Oh, den där är ju asromantisk ju! Den där skriker bara romantik! Jävlar, den där måste åka! Shit, hörni, har jag aldrig sett någonting så romantiskt förut i mitt liv? Hej! Titta vad roligt du har. Det här är vad jag kallar romantik. Woo! Oj, nej, det ska inte... Jag kan inte gunga höger så här, va? Jag mår illa. Jag kommer spy! Love is in the air. Jag har noll hunger, jag har noll hygien, jag har noll hjärta, jag har snart noll energi, men ändå dating går bra. Wee! Vad vill du göra nu? Så är alltså, hon är inte så beslutsam. Shall we go home? Ja, okej, okay, nu vill hon vill åka hem. Jag tycker ändå så, nu vill hon åka hem. Det har varit en lyckad första dejt. Vi kanske kan gå ut på en till dejt och så kanske det går bättre. Titta vad lycklig hon är. Love is in the... Oj. Love is in the air. Du. Love is in the air. Let's go home. Okej, vart bodde hon nu då? Hon bodde... Är det, alltså, hem till vem? Alltså hem till henne antar jag. Fast vart bodde hon? Nej, hennes hus är inte markerat på kartan. Ska åka hem till mig? Nej. Jag testar, det kan inte vara så. Det här kan inte vara rätt, eller? Ska åka hem till oss nu? Men hon kommer tycka mitt hem är för töntigt ju. Hon kommer inte gilla mitt hem. Är det här rätt nu? Talk. Looks like the house early. Let's continue. Va?
Bor hon också här? Let's continue, okay? Sleeping on the floor is my favorite sleep. Åh, hon gillar att sova på marken också! Hon är också en spartansk! You know? Vänta, stopp. Hur långt tar det här spelet? Okej, det tog sig lite, det tog så här, spelet gick lite längre än jag trodde det skulle göra. Jag visste inte att det skulle ta så långt. Ja, det var problem med kondomer. Här kan jag köpa dem ju. Fan också! Det gick så himla bra tills det inte gick bra längre. Men jag var ännu inte redo. Jag är ingen sån som vill ligga på första dejten. Jag vill inte det, okej? Okay? Men så här, hon vill inte gå för snabbt fram. Hon vill inte gå för snabbt fram. Jag måste lära känna personen först. Herregud, hon ville bara rusha. Alltså, det verkade bra i början. Men hon, tyvärr, nej, det skulle aldrig fungera till längden. Det skulle aldrig fungera till längden. Om ni gillar spelet och vill se mer och vill se ifall Gulken kan finna sin äkta kärlek. Gillar det klippet så visar ni att ni vill se mer. Nästa gång så ska jag samla upp lite mer pengar. Jag ska vara lite rikare. Så kanske vi kan köpa lite nya hus, få lite mer karisma. Och sen till slut, kanske finna the love of our life. Hej då!